Läsperiod, ny kurs, ny föreläsare. Nu får ni stå ut med mig i ett halvår här. Eller inte ett halvår. Vad blir det? Resten av året kan jag väl säga. Vi gör ju så, om ni inte har märkt det, att Mats är den som har lite huvudansvaret för första kursen 1DV021. Jag har lite mer huvudansvaret för 1DV022. Och efter jul så kommer John att ha lite mer huvudansvaret för 1DV023 för er som ska läsa den. Och det är ju ni som läser webbprogrammerare som kommer läsa den efter jul. Hjärtligt välkomna till kursen som ni ser här. Klientbaserad webbprogrammering. Det är ju den andra delkursen i den här serien av kurser. Det gör också att jag kommer ha en kursintroduktion nu, men den kommer inte att vara så där fasligt lång, för ni är hyfsat väl medvetna om upplägget. Dock så kan det finnas någon här eller på distans som faktiskt inte har läst 021, utan hoppar på 1DV022. Man kan ha tillgodoräknat sig andra kurser och sådär. Så därför kommer jag ändå dra igenom lite praktiska grejer. Men för de flesta av er så tror jag att det här blir ganska så mycket av en repetition. Jag vill påpeka det, jag brukar säga det i alla kurser. Vi streamar ju och spelar in och var beredda på det att kameran står där. Och går man här under tiden vi streamar så kan man hamna på tuben. Och vill man inte det så smiter man in på sidan och så sätter man sig lite längre. På det hållet så syns man inte. Jaha, vi ska ju vara här ett par timmar nu och jag ska inte bara hålla på med introduktion idag, utan jag kommer att börja med introduktion och sen kör vi lite föreläsning, klassisk föreläsning efter det också. Som vanligt så är vårt material öppet och fritt och man får gärna återanvända detta om man vill, bara tala om var det kommer ifrån. Kursledningen då, är det jag som är kursansvarig och nu kommer jag inte att köra någon presentation av mig, för det har jag gjort tillräckligt i förra perioden och det samma gäller Mats. Vi är båda kursansvariga och det är ju att vi försöker ha lite redundans på den posten, att skulle det bli som så att någon faller bort i någon magsjuka eller någonting så kan den andra ta över och så kan vi bolla lite sådär. Så att, men jag står överst, så att ta grejer med mig om det är något och så i andra hand Mats då. John och Jakob har många av er träffat på examinationerna. De kommer också fortsätta att examinera i den här kursen så ni kan träffa på dem. Utöver oss fyra så har vi ju Emil och Anton på campus som kommer att köra handledning fortsatt där. Och för er på distans så har vi Olle som kommer och som ni också kommer träffa på om ni hänger i Slack, för Olle är lite extra aktiv i Slack också. Så det är väl vi som kommer att driva den här kursen. Jag kommer till lite kontaktvägar och sånt där strax. Innan jag gör det så kan det ju vara bra och vettigt att notera. Om ni har tänkt på det, jag vet inte om det är någon som tänkte på det, men allting på sliden står på engelska. Ja, nästintill det står kursplan där nere, men det är mer för att URL:en är kursplan. Det här är en sån här kurs som den går för er nu i den här perioden. Den här kursen, eller större delar av den här kursen, gick i Växjö förra perioden, alltså samtidigt som ni hade 1DV021. Så gick den här i Växjö för bland annat internationella studenter. Vilket gör att allt material som produceras till den här kursen, det gör vi på engelska. För vi vill inte hålla på att underhålla två baser av information. För det kommer bara innebära att det blir jättemycket fel. Plus att då får vi lägga jättemycket tid på att bara hålla på och översätta fram och tillbaka. Så att i den här kursen så allt ni kommer hitta, tror jag numera, är på engelska. Det innebär alla inspelade demos, för det är rätt många, jag ska visa det sen. Instruktioner för examinationer. All skriven information som är beständig, den står på engelska. Men jag kommer att föreläsa på svenska och jag kommer också såklart att prata svenska med er i Slack och när vi pratas vid och sådär. Men det är bara om ni undrar varför det står på engelska så är det anledningen. Jag brukar få lite sura miner för det där att det inte står på svenska. Men det finns ju också, jag och Mats brukar prata om den där tysta kunskapen som man behöver som utvecklare. Alltså det är sånt som vi kanske inte står och föreläser direkt om. Men i rollen som utvecklare bör man känna till eller liksom få med sig de här bitarna. Git är en typisk sån grej som
ni fick förra perioden, där ni fick liksom, ni får se det som ett verktyg ni jobbar med. Det är inte som så att vi har en kurs i Git och hur ni ska hantera versionshantering. Men i och med att ni jobbar med det när ni sen kommer ut på företag och jobbar, så är det med väldigt stor sannolikhet så att ni kommer stöta på Git, och då har ni liksom fått det där med er ändå. Samma sak kan man nästan säga med engelskan, för ska ni ut och jobba så det är engelska som gäller. Om det inte är, det kanske inte är koncernspråket som man pratar i fikarummet liksom, men dokumentation och sådär, väldigt, väldigt vanligt att man skriver på engelska, även på svenska företag. Så att det kan nog vara bra att liksom tränas i det där ändå. Plus att, ja, det får vi se. Det är ju lite sådär att ibland är det väldigt forcerat att översätta engelska uttryck till svenska. Jag har en tendens att prata väldigt mycket svengelska när jag föreläser på svenska, som ni kommer att höra. Mats, han är jätteduktig på att istället hitta svenska översättningar och nyttja de här svenska översättningarna, i alla fall när han skriver text. Jag är lite sämre på det, så det blir lite svengelska, men i många fall så används inte de svenska uttrycken. Ni kan inte komma ut till ett företag och säga att ja, men jag kör ju Git, så jag gafflade den här, vad det nu kan vara, och sen så gjorde jag jag fastslog mina ändringar och tryckte upp, det är väl det enda som fungerar kanske. Men man brukar köra med commit och forka och lite sådana där svengelska termer. Så det kommer vi att göra i den här kursen med, jag hoppas det går bra. Vi ska titta igenom, det finns ju några grejer som man alltid ska göra på en kursintroduktion. Bland annat ska vi titta i kursplanen så att ni vet vad ni ska lära er och vad ni kan förvänta er av kursen. Vi ska titta på förra årets kursvärdering som studenterna som gick förra året, vad de tyckte om kursen och förslag till förändringar då. Men vi börjar med kursplanen, och ja, huvudområde är ju datavetenskap, alltså det som de flesta av er läser. Nu vet jag att vi har lite interaktionsdesigners här också som har informatik som huvudområde, men här är det datavetenskap. Progressionen är G1F. G1F, ni läste förra kursen, ni läste var G1N. F1 står helt enkelt för att det är en fortsättningskurs. Den här kräver förkunskaper. Och de där förkunskaperna, det är de här två kurserna. Introduction to Program, eller grundläggande programmering, 1D021 eller motsvarande. Och webbteknologi 1ME321 eller motsvarande. Alltså de kurser som i princip de flesta av er har läst nu perioden innan. Och det är lite lurigt när man har förkunskaper som följer direkt på en kurs. Det är inte som så att om ni missade den här examinationen nu i förra veckan, att ni bara nej, nu kan ni inte läsa den här kursen, får ni vänta ett år. Utan vi försöker jobba ganska pragmatiskt med de här förkunskapskraven, och vi har sagt som så att när det har gått några veckor in i kursen och vi har det här andra uppropet som kommer om par veckor, då kommer vi också kontrollera så att man i alla fall har klarat den första examinationsuppgiften i grundläggande programmering. För det är det absoluta minimumet man absolut måste ha för att överhuvudtaget ha en chans att hänga med i den här kursen. Så det är lite så vi ser det. Vad det gäller 321 så är vi ännu enklare och givmildare. Alltså där räcker det att ni har följt den kurserna. Så har ni liksom varit aktiva genom kursen, oavsett om ni har klarat era uppgifter eller inte, så är det okej för den här kursen. Det ni behöver ha med er ifrån den där, det är att ja, men ni behöver känna till vad en HTML-tagg är och hur man strukturerar ett enkelt HTML-dokument på väldigt, väldigt basic nivå. Och lite grundläggande om CSS-selektorer, hur man kan liksom, hur väljer man ut ett element vad det gäller ID och klass kanske och lite sådär. Alltså det är inte mycket mer än så ni måste ha med er från den då. För det är ju det. Klientbaserad webbprogrammering heter den här kursen. Och klient, det är ju i det fall vi pratar om den här kursen, så är det webbläsaren, eller browsern. Där har ni ju hållit till i 321, så ni är ju hyfsat bekväma med browsern nu. Men där har det blivit mer att ni har visat statiska sidor. Ni har skapat statiska sidor, webbsidor. I den här kursen så tar vi och liksom lägger på programmeringen ovanpå det där. Och det gör att vi kan börja bygga applikationer. Inte bara webbsidor, utan vi kan bygga applikationer. Typexemplet att tänka är väl typ så här. Facebook, en applikation. Spotify, en applikation. Slack, om ni kör det i webbläsaren, typisk applikation. Alltså den typen av lite mer rikt innehåll. Och då behöver man inte bara kunna HTML och CSS. Ni måste också kunna programmera. Och det är där JavaScript kommer in i bilden då. För det är JavaScript som är programmeringsspråket när det kommer till webbläsaren.
Och då kombinerar vi de här två nu och så sätter vi ihop det och så tittar vi på hur skapar vi liksom applikationer i webbläsaren. Och det gör ju också, det är därför jag har sagt till vissa av er att bara, ah, men nästa period, det är då det blir kul. Så här. För det är nu vi kan äntligen, alltså det är inte så himla kul att sitta och traggla in konsol och så ser man de här liksom raderna av text som kommer fram och så, wiu, så visar man familjen där på alla helgorna. Bara kolla, jag kan spela kort. Så bara, va, men hur tar jag kort? Nej, men det gör det själv. Va? Jag fattar ingenting. Men i den här nu så kan vi lägga på ett gränssnitt som gör att det faktiskt blir någonting riktigt som man faktiskt kan visa andra, kan distribuera till andra som andra kan testa och jobba med. Men jag kommer återkomma lite till vad vi ska göra mer konkret här strax. Ni hittar hela kursplanen i sin helhet här. Men jag har plockat ut en hel del grejer ur den där kursplanen som jag kommer gå igenom. Kursen består av tre delar. Den förra kursen ni läste bestod av två. Men här har vi tre delar. Det är dock bara två muntliga examinationer på samma sätt som i förra kursen. Den första delen, den examineras inte muntligt utan det är en inlämningsuppgift som ni kommer få feedback på. Men uppgift 2 och 3 är muntliga examinationer på exakt samma sätt som ni är vana vid sedan 1DV021. Den första delen behandlar något som heter SSGs och CSS preprocessors, static site generators och CSS preprocessorer. Det finns inga bra svenska översättningar för det där. Det kommer jag att föreläsa om här efter rasten sen, så vi kommer titta på det idag. Del 2 sen, det är då vi kommer in på riktigt och börjar jobba med klienten i webbläsaren. Eller jobba med klienten och JavaScript i webbläsaren. Då tittar vi på något som heter DOM-en. Vi tittar på, ja, nu står det Ajax där, men framförallt asynkron programmering och asynkron kommunikation mot servern. Hur kan vi hämta data från servern? Presentera den för användaren. Tänk Facebook återigen. När någon skriver ett inlägg, om ni är inne på Facebook så helt plötsligt så kan det dyka upp ett nytt inlägg eller en chatt eller något sånt här. Det är den typen av kommunikation som vi kommer titta på. Det kommer avslutas med den tredje delen där vi bygger något som heter en single page application som är en lite större applikation som jag kommer att visa snart. Vi har, och jag tror faktiskt att jag måste ha glömt uppdatera den. Jag tror faktiskt att vi har 8 föreläsningar. Jag missade nog att uppdatera den förra året där från 7 till 8. Men 8 föreläsningar ish någonstans. Vi har... handledning, 2 pass i veckan. Nu slår vi ihop det här så att UDM eller VP eller var man än går, man kan komma på vilken som. Det var ju lite så nästan i förra perioden också. Men ni kan dyka upp på vilket handledningspass som passar där ni behöver hjälp. Ett pass är på 2 timmar, ett annat är på 1 timme just nu. Och det är mest för att förra året så såg vi att vi har lagt ett eftermiddagspass. Nämligen för att det verkar som att det passar lite fler. Det är eftermiddagspasset. Det brukar vara ganska mycket att göra precis vid 4, mellan 3 och 4. Och sen är det nästan ingenting efter 4. Så därför har vi kortat ner det till 4. Men jag menar, har ni frågor kvar så jobbar vi ju klart igenom alla ändå. Så den kanske drar över lite den där. 3 examinationsuppgifter som sagt. Där en är en written examination. Men det är väl snarare en uppgift som ni har programmerat. Tänk lite som ni gjorde i Runes kurs kanske. Att ni ska skapa någonting med vissa tekniker, lämna in och sen får ni feedback på det. Också 2 muntliga förhör till del 2 och 3. Det där finns ju redan nu schemalagt. Om ni vill gå in och titta när examinationerna är så kan ni hitta det i schemat. Det är som vanligt att ni kommer få boka in er själva på det där. Första delen då, om vi ska gå igenom de här lite mer detaljer och vad vi ska göra. Ja, det här är det vi ska göra idag. Static Site Generator, CSS Preprocessors. Jag kommer inte att säga så mycket om det nu, för det är det jag ska prata om här efter rasten. Så den kan vi väl nästan hoppa lite över just nu. Del 2 går mot ett mål som heter Describe web browsers different internal components and their interactions including browser security mechanisms. För det är ju som så att webbläsaren... Ni kanske mest bara ser webbläsaren ett program och så har man inte riktigt tänkt mycket mer på det. Där man kan skriva en URL och så får man upp liksom en sida. Men en webbläsare byggs upp av ganska många komponenter internt. Vi har någonting som kallas en browser engine. Vi har en JavaScript engine. Vi har nätverksstack. Vi har liksom olika sätt att lagra information i webbläsaren. Cookies har ni säkert hört talas om. Men vi har någonting som heter web storage till exempel. En del i den här kursen är att liksom reda ut det där. Vad har vi i webbläsaren?
För de delarna är ju extremt viktiga när ni nu ska börja jobba med webbläsaren, att ni har koll på liksom hur är den uppbyggd internt. Så det kommer vi att börja med att kika på. Vi ska givetvis skapa applikationer där JavaScript, HTML och CSS har tydliga roller och är klart separerade. Det här är någonting som jag hoppas att Runa har tryckt lite på. Ni får nicka eller så får ni skaka på huvudet, men jag misstänker att Runa ändå har tryckt på att det är bra om ni kan separera så att ni har CSS-kod i en fil och HTML-kod i en fil. Ni ska inte hålla på och skriva massa inline CSS på varenda tagg och sådär, utan försöka separera det och hålla det liksom åtskilt. Presentation och innehåll har han säkert pratat om att man liksom skiljer på. Sen kan man ju prata om lite andra saker som semantik och sådana här saker när det kommer till HTML också. Men vi kommer fortsätta på det. Samma sak här. Nu har vi inte bara HTML, CSS, nu har vi också JavaScript i den här mixen. Och JavaScript i det här sköter uppförandet, eller behavior på engelska. Alltså hur kommer liksom de här andra delarna att uppföra sig, och hur kan vi få in att någonting börjar hända när användaren interagerar med vår applikation. Där har vi också lite tekniker, Document Object Model, som är det API som webbläsaren ger oss JavaScript-utvecklare för att kunna hantera HTML och CSS. Det kommer vi att titta på givetvis. Vi kommer också att titta på något som heter händelser i webbläsaren. Och man kan väl säga att det är väl i och med händelser som... Att jobba mot domen, det kommer nog inte att kännas så konstigt för er, eftersom det är den här typen av programmering som ni har faktiskt tränat på i förra kursen. Alltså ni kommer känna igen det här. Ni kan anropa en metod och så får ni ett objekt tillbaka, och sen kan ni ändra det objektet, och då ändras liksom webbsidan utifrån hur ni gör ändringar på objektet. När vi kollar in på händelser, event, då behöver vi börja också fundera lite på programmeringsmodellen i JavaScript, som är lite annorlunda mot andra språk. Så vi kommer att börja djupdyka ännu lite mer i hur JavaScript uppför sig, till skillnad från till exempel språk som Java eller C-sharp, som är lite annorlunda i det fallet. Så lite nytt på JavaScript-fronten blir det ju också. Vi ska spara och med asynkron kommunikation överföra data med för uppgiften lämpligt dataformat. Jäkla krånglig mening som kommer att vara stenklar för er när ni har läst kursen, vad det där innebär egentligen. Men det är lite det här jag sa, att kunna kommunicera med andra servrar. Det är då det blir roligt på riktigt, när det inte bara jobbar med den datorn ni har lokalt hos er, utan att ni kan faktiskt fråga Flickr efter att få bilder av något slag, eller fråga Twitter för att få de senaste tweetsen på en hashtag, eller ta in data från något API där staten delar med sig av alla, ja, någon form av demografisk data och såna här saker. Och sen kan ni börja kombinera det och göra saker med det. Det är då det blir ganska spännande med programmering. Så det kommer vi titta på. Vi kommer att titta på ett dataformat som heter JSON, som kommer för er att vara väldigt, väldigt bekant, eftersom det här inte är något annat än JavaScript-objekt, fast standardiserat. Det var fel dator, där har vi nu. Som jag sa, inget konstigt. Just det, vi har peer instructions också. Så andra delen här, då har vi en peer instruction precis på samma sätt som ni var när vid. Jag minns inte om det blev dagen innan. Nej, det är nog någon vecka innan examinationerna. Del 2, single page applications. Det är den här typen av, som jag beskrev, Slack är en typ av single page application, Spotify, Google Sheets och alla de här Google-applikationerna också typiska single page applications. Där finns det massvis med olika tekniker som man bör ha lite koll på, och där kan man egentligen gräva ner sig hur långt som helst. Vi hinner liksom inte gå exakt in på allting i den här kursen, men vi kommer ge en ganska stor överblick, och ni kommer i sista uppgiften som det här är ha väldigt stora möjligheter att själv välja lite vilken riktning ni vill gå, om ni är intresserade av någon speciell teknik. Vissa kanske vi är väldigt sugna på att implementera någon VR-historia i webbläsaren, och kan ni göra det. Någon kanske vill jobba med webbkameran, lägga Instagram-filter eller så här filters på webbkameran och kunna spara ner de bilderna. Någon annan är kanske mer intresserad av det här med att skapa så kallade progressive web applications.
som drar nytta av de absolut senaste teknikerna som har kommit i webbläsaren bara de senaste åren. Då kan man liksom testa på de teknikerna också. Så att den här tredje delen är ganska så fri. Jag ger en orientering över alla de här liksom områdena. Ni kommer märka att aha, det här med att jobba med webbkameran, liksom, det är inte som så att jag behöver ha en föreläsning om hur ni ska jobba med webbkameran. För det ni har lärt er när ni kommer dit, det gör att ni kan bara titta på det här API. Jaha, man kan jobba med webbkameran. Sen kan ni gå in på MDN eller någon annan resurs och så bara se, jaha, det är så jag gör. Och så får jag det tillbaka. Okej, och så. Så det är liksom, jag kommer inte gå in på den detaljnivån på alla API, utan vi tar några som, som är extra viktiga att känna till. Till exempel det här med att hantera asynkron kommunikation. Ja, jag säger inte mer om det nu. Samma sak med tredje delen, en peer instruction, en examinationsuppgift och en oral hearing i slutet. Kurslitteraturen. Nej, jag har glömt uppdatera. Shit. Ni får se det här som att jag har glömt uppdatera. Det ska stå third edition på den där boken, såklart. För det är ju samma bok som vi har haft i 1DV021. Och då är det del 2 i den som vi kommer att hantera. För del 2 i den litteraturen, den hanterar just browsern. Yes. Muntliga förhöret. Ja, muntliga examinationen. Frågan var vad oral hearing här var, och det är just den muntliga examinationen då. Så där är ju inget konstigt. Ni hittar ju den på den adressen. Den finns ju inte att köpa ännu, va? Eller har den kommit? Det var någon som sa att den skulle komma i oktober, men det är ingen som har sett om den har dykt upp. Om man vill ha den i paperback så är den osäkert på gång i alla fall. Men det funkar ju bra att köra med den onlinebaserad också, som är fri. Vill man ha någonting att bläddra i så är jag jättekluven. Jag satt länge igår och tittade och letade. Saken är att den här boken, Professional JavaScript, JavaScript for Web Developers av Nicolas Sarkas, är en jättebra bok. Det är inget snack om saken. Det är en riktig liksom sån här tegelsten som tar upp allt. Amerikansk litteratur kan ju vara lite sådär pratig, men vissa tycker ju om det, att man verkligen... Det är inte bara kort och koncist, utan det är faktiskt lite långa utläggningar och man tar sakta igenom varenda koncept. Den är bra på det sättet. Enda nackdelen med den här är att den har några år på nacken nu. Ganska många till och med. Så den tar inte upp alltså de här nya sakerna som vi kommer att prata om i kursen. Den tar inte upp den nya ES6-standarden, till exempel det här med arrow functions och de här bitarna som ni är vana vid sen förra kursen. Det finns inte med här i, utan den tar upp JavaScript så som det såg ut tidigare. Ja. Ska det stå second eller third edition där? Där ska det stå third edition. Där ska det stå... Oj. RD ska det stå, givetvis. Third edition ska det stå där och ingenting annat. För det har annonserats i flera år att det kommer en fourth edition av den här Sarkas-boken. Förra året så sa jag att då skulle den ha kommit i januari 2018. Nu när jag tittar senast, det senaste jag kan hitta är att det är mars 2019. Så det är precis som att han kan aldrig sluta skriva på den där fjärde. Liksom, det bara kommer nya grejer och då vill han få med det och så liksom bara dra den ut på tiden. Så tyvärr. I övrigt så är JavaScript-litteratur i allmänhet, speciellt om vi går tillbaka några år, är mycket skräp tyvärr. Eftersom JavaScript är ett sånt här språk som har behandlats väldigt, väldigt dåligt i många fall. Och det har skrivits mycket skräplitteratur kring JavaScript. Så att var lite försiktiga med vilka böcker ni liksom köper och sådär. Ni får jättegärna bara droppa förbi eller skicka i Slack eller någonting om ni är osäkra. Om det är någon bok ni är sugna på så kan jag också kika om den, om jag tycker den passar. Problemet med böcker inom det här området är att de blir gamla så fort, och det är kanske därför många överger det konceptet. Många av de teknikerna som vi kommer att jobba med i den här kursen är sådana tekniker som för bara 2 år sedan så kunde ni i princip inte köra dem i någon webbläsare. Och idag så funkar de i de flesta webbläsare, och om några år så kommer de mer eller mindre att vara standard. Så vi försöker ju liksom trycka på lite i den här kursen så att vi nyttjar det senaste. Med nackdelen av att litteraturen hänger inte riktigt med i det fallet. Utan vi blir lite hänvisade till att kanske läsa i standarddokument, läsa på bloggar, läsa på MDN som är en jättebra resurs som ni säkert använder i förra kursen också. Men det är de här som står i kurslistningen, i alla fall till kursplanen.
Vi kommer att också använda väldigt mycket programvaror. Många av de här programvarorna är ni bekanta med, så det behöver ni inte göra så mycket åt. Git kommer vi att fortsätta att jobba med på precis samma sätt som i förra kursen. Så det är ingen skillnad där. Visual Studio Code kommer vi att ha som föreslagen utvecklingsmiljö. Alla demon och så jag spelar in, nyinspelar, är i Visual Studio Code. Det finns ett antal demos. Jag har väldigt mycket demos i den här kursen, jag ska visa det strax. En del av de demorna är inspelade för några år sedan och då kanske jag har använt andra utvecklingsverktyg. Men det påverkar ju inte så mycket mer än hur det ser ut när jag spelar in det där. Men allt eftersom jag uppdaterar dem så blir det till Visual Studio Code även där. Jag hoppar över Docker. Node.js har ni ju, eftersom det är det ni har använt när ni har kört JavaScript i 021. Annars är det dags att installera det och NPM som ni får med. Senaste stabila. Jag tror inte ni har någon anledning att ni behöver uppdatera för den här kursen nu från förra. Så det är egentligen bara att köra på som ni har det, ni som redan installerat. Standard.js har vi ju använt som lintverktyg i förra kursen. Vi kommer att fortsätta med samma kodstandard i den här kursen. Så vi förväntar oss att den kod ni skriver, den uppfyller också kraven för Standard.js. Så att, har ni inte installerat det pluginet till Visual Studio så kan det vara en vettig grej att göra. Webpack är en ny grej för er som kommer att hjälpa oss lite med utvecklingen. Vad behöver man göra? Nu får ni visa att ni lyssnade i Runes kurs. Om ni har gjort en webbsida och så vill ni publicera den så att andra kan nå den över internet. Vad behöver ni göra med den webbsidan? Lägga den på en domän? Ja. Typ. Och det innebär egentligen att man får... Ja, lägga upp den på FTP SSO. Det är egentligen sättet att få ut den på den här saken som jag söker, som är en webbserver. Ni behöver på något sätt publicera den på en server som kan ta emot förfrågningar och ge tillbaka HTML-dokumenten efter de här förfrågningarna. Jag tror ni har gjort det via, ni har laddat upp på någon FTP och då tror jag det har publicerats på någon form av webbserver i det fallet. Då misstänker jag kanske att när ni har suttit och utvecklat så har ni suttit och utvecklat lokalt och sen så har ni dubbelklickat på indexfilen, tagit upp den i webbläsaren och så har ni kollat förändringarna och sådär och sen när man är nöjd så har man skickat upp den till webbservern. Eller? Ja. Eller FTP-adress. Ja, det kan man ju också. Precis, man kan ju lägga det så att den FTP-ar upp den och så kan man titta den via webbservern. Det är ändå en liten process för det tar lite tid och sådär. Det kan vara lite bökigt sätt att jobba på. Vi kommer använda något som heter Webpack. Vad Webpack används för i den här kursen kommer jag återkomma till lite mer i detalj när vi pratar olika standarder och så här och kompatibilitet i webbläsarna. Men kort och enkelt kan man säga, när ni kör NPM start så kommer Webpack att dra igång. Och då kommer den att skapa en liten lokal webbserver. Och den webbservern kommer att publicera era filer lokalt bara på er, så att ni kan komma åt dem via er egen dator fast via en webbserver. Och då går ni istället för att dra filen till webbläsaren så går ni in på localhost och sen i vårt fall colon 4000 för att peka ut en port och så kommer ni att kunna titta på era applikationer den vägen. I många fall behöver man inte det. I många fall funkar det jättebra att bara dubbelklicka på filen, indexfilen och köra den i webbläsaren. Men de nya API:erna och många av de tekniker som vi kommer att börja titta på i den här kursen, de kräver att applikationen körs via en webbserver. Annars kommer inte de teknikerna att fungera överhuvudtaget. Så därför kör vi redan från början så drar vi igång en sån här webpack-instans med NPM start och så får ni en liten webbserver som ligger lokalt. Det där behöver inte ni tänka på. Ni behöver inte installera webpack utan när ni kör NPM install så får ni med er webpack på samma sätt som ni fick med testverktyg och så här i förra kursen. Första uppgiften i kursen är ju den här static site generator-uppgiften. Ni ska bygga en webbsite kan man säga, eller en liten enkel webbsite fast med ett verktyg som jag introducerar efter rasten. Det verktyget ni kommer använda är ett SSG som heter Jekyll tillsammans med en CSS preprocessor som heter SAS. Att köra Jekyll på Windows är ett litet härke eftersom det använder Ruby och lite andra goa tekniker och kan vara jättestruligt att installera på Windows. Därför har vi gjort ett test förra året med att köra det här virtualiserat via en teknik som heter Docker.
Docker är en sån här containerteknik eller virtualiseringsteknik som har i många år nu, i alla fall ett par, tre stycken, har varit väldigt, väldigt populärt inom all form av utveckling. Man kan skapa så kallade Docker-containers, och de här Docker-containers kan man driftsätta om man vill göra det på Amazon eller på hos Microsofts Azure-tjänst eller vad som helst. Man kan flytta webbapplikationer väldigt, väldigt enkelt genom att de ligger i såna här container. Ni som läser Handup här, vilka läser UDM? Jag har inte riktigt sorterat in er alla ännu. Ja. Ni som läser UDM, Docker är en sån här teknik som ni kommer liksom att vara halvt experter på om något år och sådär. För ni kommer att jobba mycket med Docker framöver, i virtualiserat i olika molntjänster och sådär. Webbprogrammerarna, ni kommer mer att använda Docker i form av liksom ett utvecklingsstöd som i den här kursen då. Fördelen med det är att det drar igång en liten virtuell maskin inuti er dator. Och i den virtuella maskinen kan man installera massvis med prylar på ett standardiserat sätt så att det funkar oavsett om ni sitter på Windows, Mac, Linux eller vad ni sitter på. Så länge ni har stöd för Docker. Och det gör att då kan vi köra de här verktygen virtualiserade i er dator utan att ni behöver installera en massa verktyg för det här. I teorin är det jättebra. Det låter väldigt, väldigt bra. Men jag har ju förvarnat er lite kanske om att jag ställde en fråga vad ni körde för operativsystem. Som många svarade på. Då är det som så att Windows Home sitter många på, Home Edition. Och Home Edition är ju egentligen en version av Windows som man har hemma. Och kanske tittar på lite film på. Så. Det är ingen version att jobba med programutveckling på. Och det gör att Docker till exempel, Home är låst på ett sådant sätt att det går inte att köra virtualiseringstekniker. Det går alltså inte att köra Docker på er Home Edition. Det betyder att för att få igång Docker, och det här är ju liksom så här då kunde jag egentligen, vi kan jobba runt det här så ni slipper uppdatera Windows. Men ni som läser UDM framförallt, ni måste ändå göra det här någon gång. Ni måste ha professional eller högre, alltså en bättre version av Windows för att ni kommer att stötta på patrull i andra kurser sen. Och då sa vi, då tar vi lika gärna den smällen nu. Se till att ni får uppdatera er Windows Home till en bättre version av Windows i så fall, om ni sitter på det. Och då är det som så att det finns ju möjlighet för er att få ta del av bättre versioner av Windows via någonting som heter Imagine, tror jag det kan heta nu. Det kan säkert ha döpt om sig igen, då får Mats skriva i Slack där. Men jag är ganska säker på att det heter Imagine, numera Microsoft Imagine, som ger studenter tillgång till Microsofts programvaror. Inte bara Windows utan även andra programvaror från Microsoft kan ni få ladda ner och köra då gratis. Där finns det en Windows-version som heter Education. Den kan ni ta och aktivera då på era datorer istället för Home. Och då är det samma sak som Professional i princip. Förhoppningsvis är det så enkelt som att ni inte behöver installera om Windows utan ni får en produktnyckel och så tar ni och aktiverar den produktnyckeln i Windows och sen låser ni upp de här funktionerna som behövs så har ni en bättre version helt enkelt. Vi kommer nog, jag och Mats, att prata om det här ganska mycket på vloggen på fredag och gå igenom det här. Jag har ju som ni vet en Mac och ni som kör Mac, det är lugnt. Kör ni Linux-system så ska det inte vara några som helst problem heller utan det är Windows Home som är det lilla problemet. Nu håller vi dock på och Mats sitter säkert där inne och kliar sig i håret. Jaha, det har bytt namn igen! Alltså ni ska bara veta, det har hetat MSDNA, det har hetat DreamSpark, det har hetat Imagine och nu har det döpt namn i alla Microsoft till någonting med Azure. Så ja, not Azure, men ja, skitsak samma. Det är samma sak i alla fall. Mats håller på och försöker få igång Docker på sin dator. Då måste man ha något som heter Hyper-V aktiverat. Och det kommer vi kanske att förklara hur man gör i den här vloggen också på fredag. Och om ni inte får det att funka, ni som sitter på Home eller någon annan som får något strul med Docker, så ska jag också jobba fram ytterligare en reserv-backup-plan som gör att ni kan via någon online-editor på webben bara kan gå in och lösa den här uppgiften den vägen så ni slipper... Eller så ni i alla fall kommer igenom den uppgiften. Men jag kommer återkomma till det. Vi håller på att testa detta precis. Ger AMD problem detta med virtualisering? Ja, det borde inte göra det tror jag.
men jag vågar inte svara rakt upp och ner. Vi hade vissa, för de flesta, allra flesta gick det här smärtfritt förra året, men för ett fåtal så blev det lite struligt och det kan bero på dator. Men vi löser det. Ni får helt enkelt hålla lite koll i Slack. Yes. Ja, jag kan säga det. Jag läser om den här kursen. Mm. Så har jag gjort det här. Och just min dator stödde inte virtualisering. Ja. Så ja, då fick jag köra den här online-grejen. Ja, och jag repeterar för mikrofonen bara. Men det var någon som läser om kursen sedan förra året och då hade man problem med det här. Och datorn stödde helt enkelt inte virtualisering. Vilket gjorde att du fick köra den här online-editorn istället. Men det funkade förra året att jobba i den, men jag ska försöka streamlina den processen lite mer och skriva lite instruktioner till det där. Men det är verktyg, och alltså så är det. När ni ska jobba som webbutvecklare, ni kommer att stöta på så fantastiskt mycket verktyg hela tiden. Och det är egentligen bara att ge sig in och börja brottas med de här verktygen och försöka läsa felmeddelanden. Ett klassiskt tips som väldigt, väldigt många gör, det är att man kör till exempel en npm-install och så bara får man ett fel. Ah, okej, okay. Jag ignorerar felet och så tar jag och kör npm-start och så alltså jag bara går vidare i guiden och hoppar över att det blev lite fel där uppe. Saken är det där felet som blev där uppe, det kommer ju bita er någonstans senare. Och då är det nästan lättare att ni bara, när ni får ett sånt fel, ni stannar upp där och löser det felet där och då. För det är så mycket svårare om ni har gjort massa steg emellan som kanske ställer till andra grejer. Att sen lyckas backa tillbaka hela vägen och åtgärda felet och sen köra på igen. Så stöter ni på problem, ta upp dem direkt och så får vi liksom jobba med dem därifrån. Det underlättar. Okej, jag har några minuter kvar, vi ska se vad vi landar i. Just det, vi ska titta på det här med. I den här kursen så kör vi kvar på Quartzpress. Vi gjorde ju inte det i förra kursen utan vi ändrade det och körde Gitbook tillsammans med Moodle. I den här kursen kör vi Quartzpress tillsammans med Moodle. Vi kan gå in på det. Ja, men på kursens webbplats i alla fall. Här hittar ni allting som ni behöver. Där hittar ni uppgifterna, föreläsningen, allting. Alltså det ni hittade i Gitbook i förra kursen i praktiken. Och det finns där, det är öppet. Ni behöver inte vara inloggade om ni inte vill för att komma åt det där materialet. Där kommer vi också publicera nyheter och nyheterna korspubliceras till Slack-kanalen också. Så när de skjuts in där automatiskt. Slack-kanalen är 1DV022-klientutveckling. Gå med där gärna. Där tar vi ju och sköter det mesta, speciellt för er på distans. Det finns en mail, 1dv022@lnu.se, om det har några privata grejer eller något sånt där som ni vill drifta så får ni gärna skicka mail, men eller skicka det som direktmeddelanden i Slack. Vi går in på kursens webbplats. Oj, jag har inte skrivit något inlägg här, men det kommer säkert snart. Bara en snabb överblick. Här hittar ni lite kort information om kursen. Här hittar ni alla föreläsningar och peer instructions. Ni hittar övningar för JavaScript här. Ni hittar examinationsuppgifterna här och sen har vi lite resurser längst ner. När det är gråkryssat så här så kan ni fortfarande gå in och besöka det. Men av en eller annan anledning så är inte materialet kanske uppdaterat ännu. Så att bara vara lite beredda på det att kanske datum och sånt där inte stämmer om det är gråmarkerat i menyn. Är det inte gråmarkerat så ska det stämma. Vi kan väl dra bara kolla schemat här. Jag får alltid frågor på, men det där är inte mitt schema. Nej, detta är kursens schema. Om ni går in via kursen och klickar på schemat där så får ni kursens schema. Det här tar inte hänsyn till vad ni har för andra kurser i övrigt. Och många av er kanske läser helt andra kurser. Så ni har ju ett personligt schema om ni loggar in på LNUSS-student. Vi är här idag. Vi kör en liten handledning redan imorgon. Förhoppningsvis kan vi redan där då kanske smyga igång och få igång docker och sådär. Om ni har problem med det så kan vi börja kika på det där. För jag ska göra en riktig insats på det på förmiddagen imorgon och försöka reda ut alla frågetecken som är kring det. Sen rullar det på. Lite så här ser det ut. Ganska sparsamt med grejer i schemat. Vi kör en föreläsning i veckan och sen kör vi de här två handledningspasserna, så ganska likt förra kursen. Jag lägger ganska mycket tid på i den här kursen att dels spela in vloggar och sen dels också spela in demon. Så det finns väldigt, väldigt mycket demon. Och det gör att när jag håller en föreläsning här, till exempel, ja, inte den här första, men när vi kommer in ner på JavaScript sen. Så står det, jag kan visa det sen, men det står mandatory resources.
Och mandatory, det är ju liksom obligatoriskt. Och då är det också tanken att ni ska inte bara den veckan titta på föreläsningen, ni ska också titta på mina demon, som i vissa fall kanske kan vara upp mot 3 timmar långa. Så att det finns liksom ganska mycket material att ta sig igenom. Men så här rullar det på. Någon vecka har jag splittat så vi kör 2 föreläsningar, för det är helt enkelt för mycket att gå igenom på en föreläsning. Så här har vi dom och events på en och samma vecka då. Sen händer ju det magiska här, va? Den här, efter den här peer instruction som vi har onsdagen den 28. Det är ju egentligen det absolut sista här som vi kör på Kalmar Nyckel fysiskt. För här flyttar vi ju till hamnen sen och de nya lokalerna. Jag var där och sprang igår och det ser jättetrevligt ut. Det kommer att bli jättetrevligt för oss som är på campus. Ni på distans får förhoppningsvis också ta del av det där, i att det kanske blir så småningom lite ännu bättre kvalitet på filmer och sådana där grejer. Det gör att den här veckan, första veckan i december, det är flyttveckan. Vi har lagt in handledning och pass och föreläsning som vanligt. Men föreläsningen här kommer att vara en inspelad variant och handledningen kommer att vara på Slack för alla. För vi vet knappt var vi sitter någonstans då, om vi är här eller där nere eller någonstans. Så att vi kör på Slack för alla den veckan. Veckan efter har vi examination och då är det som så att den här första muntliga examinationen vi kör, den kör vi ner i hamnen. Så ni behöver komma på plats där direkt liksom. Så kör vi examination, sen så har jag tankar och förhoppningar om att köra en föreläsning på torsdagen också, om vi har hunnit få igång all teknik, men jag hoppas verkligen det till dess. Och sen rullar det på, fast nere i hamnen istället, och det gör också när ni tittar på salsbeteckningar, så står det MA, whoops, där syns det, MA412K. MA står för magma, det är det stora huset nere i hamnen. 412 står för att det är fjärde våningen och sal 12. Och det, där kommer vi att vara ganska mycket i den salen just. Och K står för att det är Kalmar. Står det ett V bredvid där, så är, ja, då vet man att det är Växjö om det skulle vara så. Men inte i den här kursen, vi är Kalmar. Sen rullar det på, så ser vi att det är 2 veckors uppehåll här, ser det ut som. 23/12 har vi där och sen börjar vi där 7/1. Och det är för att julveckan, som i år är en sån här riktig arbetstagarvecka, alltså julafton är på måndagen, juldagen på tisdagen, annan dag på onsdagen och sen är det 2 klämdagar och sen är det nyårshelgen. Ni är ju inte arbetstagare riktigt, utan ni är ju studenter som är tänkta att jobba på som vanligt, dock kanske inte på röda dagar. Men kursen rullar ju på och ni får ju välja när ni vill jobba med kursen, men tanken är att under jul- och nyårshelgen så är det eget arbete med den här sista examinationsuppgiften som det är mycket jobb med. Men det är ganska roligt jobb. Och jag brukar säga det varje gång att det är alltid lika kul på julafton att gå in i Slack och se vilka som har postat bilder över där man sitter framför julgranen och kodar JavaScript. Med en äggtoddy i handen eller något sånt där. Postade jag, men ni kan backtracka i Slack om ni vill till julafton förra året, så får ni se hur de andra satt och kodade. Men den uppgiften som jag ska visa nästa, den är faktiskt väldigt rolig att bara sitta och jobba med. Det kan vara ett litet steg att bara få igång den, men när man väl har fått igång den så är det jättekul att arbeta med den och finputsa på den och liksom lägga till lite funktionalitet och sådär. Så det är lite tanken också att under julen att ni har ett roligt projekt att bara hålla igång programmeringen och jobba på. Sen efter 13-helgen, då vi kommer jobba rätt intensivt också med hamnen här under julhelgen och få igång allting. Men efter 13-helgen så kör vi igång med handledningar, föreläsning. Ingen föreläsning, va? Nej, handledningar kör vi igång med. Och en peer instruction inför den sista examinationen som är i början på januari, eller mitten på januari. Där. Så det är så det ser ut i schemat. Backa tillbaka här, ska jag bara visa lite. Aha. Kan jag göra så? Så. Så. Ja, ni kan själv gå in och titta. Om ni inte har fyllt er profilinformation så är det bra om ni loggar in och gör det. Men jag tror att i princip alla har gjort det där. Hur gör man? Backar man i Windows? Kontroll, allt. Så. Alltså det är det här så att vi vet vilket GitHub-ID ni har, för vi kommer, ni har, för vi ska generera upp repon till er. Ni hittar ju
live-länken där. Ni hittar vloggar, kommer här under videologs. Nu är det HT17 som ligger där, men det är egentligen ingenting för er att titta på. Det kanske tar bort det så småningom. Ja, i och för sig den här sista, inför sista uppgiften sen. Här går vi, jag och John, igenom lite roliga exempel på vad man valde att göra förra året som sista uppgift. Det kan ju vara lite spännande att gå in och titta på lite exempel om man har dålig fantasi. Föreläsningarna finns ju här, där har vi introduktionen och sen kommer nästa här. Men vi kan bara gå in på någon. Jag ska ta någon, den där tror jag på. Ja, här har vi asynkron programmering. Då ser ni att okej, det här är en föreläsning. Det finns, presentationen finns där och sen finns det två stycken inspelningar. Nu var det ett jättedåligt exempel för det. Vilken har jag kört här nu då? Har jag kört... Ja, den har jag väl kört. Ja, dokumentobjektmålet. Då ser ni att det finns en recording 2018-09-27. Den är alltså ganska färsk och ganska uppdaterad. För den höll jag i Växjö i förra perioden. Men den är dock inspelad på engelska. Sen finns det förra årets föreläsning på svenska. Men om ni vill titta i fatt och titta i före och sådär. Jag rekommenderar att köra på den senaste datumet för den är ändå mest uppdaterad. Ibland pratar jag engelska och ibland får du vara svenska då. Men, sen ser ni också att det finns så här resurser. Bartboard, en applikation eller ett exempel som en inspelning. De ska ni också titta på i tanken här nu då. Och det gör att den där föreläsningen är rätt mastig trots att den ser bara ut som en föreläsning i schemat. Och så finns det lite resurser. External resources, det är mer så här, det kan vara bra att känna till. Det är ingenting ni måste ha stenkoll på. Men det som står under mandatory och under resources, det är sådant ni behöver ha koll på. Som här till exempel, där har vi tre stycken föreläsningar jag vill att ni ska titta på också. Övningarna finns här. De kommer ni kanske inte börja med förrän om någon vecka eller så. Övningarna i JavaScript. Jag kommer att spela om den här introduktionen nu, för nu har den något år på nacken och vi har ändrat någon grej där så att jag skulle vilja göra en ny sån. Den kommer nog upp ändå nästa vecka. Under exercises så hittar ni Tiny Tunes. Då förstår ni helt plötsligt varför den förra hette Pre-Tiny Tunes kanske. För det hette den va? Pre-Tiny Funks hette den till och med. Aj då, det var ju tråkigt. Den skulle, det skulle vara föregången till den där. Men det gäller någon liknande i den här kursen. Att ganska enkla små exempel. Ni ser också att det finns ett code solution, så där kan ni se min lösning på det hela. Ni har också en inspelning där jag går igenom hela, liksom kodar det här från början till slut. Det har jag på de flesta, trodde jag. Men på Bartboarden här har jag två olika inspelningar. Click game, men här autocomplete demo har jag en recording och memory game har jag en recording. Och det är de här som är rätt långa, men de kan nog, många säga att de har nytta av att titta på dem där. Och sen examinationerna, men det kommer jag till. Jag skulle också vilja bara gå igenom det sista här innan vi ska ta lite rast. Kursutvärderingen. Ni hittar kursutvärderingen för förra året här. Eller ja, egentligen alla år som kursen har gått. Eller de senaste tre. Ska vi se här. Nej, det kanske är som så. Ska bara se. Där fick jag den nog. Så där. Generellt sett, det här är väl en kurs som har generellt sett genom åren fått väldigt bra mottagande. Som man är nöjd med, som man tycker är kul och intressant, givande. Jobbig att jobba med, så det är mycket att göra och sådär. Men helhetsintrycket brukar alltid vara hyfsat positivt. Dock inte alla nöjda, men så brukar det vara. Generellt sett så tycker man ofta att studietakten i den här kursen är ganska hög, att det är mycket jobb. Ni är säkert lite vana vid det nu sen förra kursen, för det var ganska mycket jobb i 021 också. Vi kör på i den här kursen i ungefär samma tempo. Ni ska dock vara glada av en sak. Den här perioden som ni har framför er nu, läsbud 2, är 11 veckor. Förra perioden var 9 veckor. Fråga inte mig varför man delar in 20 veckor på det sättet.
lättare 10 plus 10, men så är livet. Antagligen för att man tycker att man ska vara ledig över julen, men det funkar ju liksom inte så. Ni får studiemedel över julen, så ni måste jobba också för det. Och därför har ni 11 veckor på sig. De som läste den här kursen förra perioden, de hade 9 veckor på sig. Ni har alltså i kalenderveckor sett 2 veckor mer på er. Vilket jag tror är skönt för er. Ni kommer känna att ni känner lite lugn inför den sista uppgiften, som blir ganska stressig för de andra nämligen. Jag går inte igenom sånt som är så positivt, för det är inte så intressant. Det kan ni själv gå in och läsa. Vi ska se, här finns det lite kommentarer, och jag har för mig att jag var så duktig så att jag markerade några jag tyckte var extra intressant. Här, jag lärde mig väldigt mycket, men det känns som att examinationerna går så snabbt så man hinner få så lite feedback på sin kod och lösningar som man blir osäker på om man läser rätt. Man kanske använt en massa lösningar som anses som bad practice, men det kommer man inte få veta. Och det är ju lite lurigt, alltså, och det känner ni säkert igen sen 021 också kanske, att man får inte super mycket feedback på kanske den här click game, eller vad säger jag, card game eller 21-spels applikationen. Och det är ju som så att det är examinationstillfälle, och examinationstillfälle det är ju helt enkelt vi ska kontrollera att ni kan. Det är egentligen inte ett feedback-tillfälle. Däremot så försöker vi ju ge feedback vid det tillfället så gott vi kan. Det är som så, vill ni ha feedback så rekommenderar jag att ni nyttjar handledningstillfällena hela tiden. Så gå på handledningstillfället och försök liksom, tycker du den här designen, ska man välja att liksom, är det dealen som ska ge korten eller är det kortleken som ska ge korten, vad finns det för och nackdelar? Och så bollar ni den typen av idéer under handledningspasset. Försöker vi generalisera det och svara på det på det sättet. Och det är samma sak i den här uppgiften, att försöka nyttja handledningspassen till det där. Just det, här är det någon som tycker att det är alldeles för mycket material och för svåra uppgifter. Det är ju som så. Det är mycket material i den här kursen. Ni kommer att behöva sålla till viss del. Det är därför jag har delat upp det i obligatoriskt och liksom referensmaterial. Jag vet inte om det var den här kommentaren eller den kommer sen, men jag svarar på den nu ändå. Och det är det här att man upplever inte att jag har exakt sagt hur ni ska göra allting och vad jag tycker är de absolut viktigaste bitarna hela tiden. Min tanke är ju att om ni lyssnar på föreläsningarna, för föreläsningarna är ju på något sätt mig som lärare, mitt sätt att på något sätt visa vad tycker jag är viktigt, hur ser jag på saker och ting. Så vill ni ha liksom den informationen om hur jag tycker är viktigt och vad jag kanske kommer, eller vi i kursledningen kommer trycka extra på examinationerna, då ska ni lyssna på föreläsningarna och se, för det som vi tar upp på föreläsningarna och trycker på där, ja, det är ju troligtvis också sådant som på examinationen vi kommer trycka lite extra på där. Så ni får läsa lite mellan raderna, och det handlar ju lite om det här med att läsa på universitet och självständigheten, att ni ska bedriva självständiga studier. Till skillnad från gymnasiet där man kanske är lite mer tydligare, så här, nu ska ni läsa detta, sen ska ni göra detta och uppgifterna ska göras på det här sättet. Vi är lite vagare här, och det är by design, och det blir mer och mer så ju högre upp i årskurserna man kommer också, att man äger sin studiesituation på ett helt annat sätt. Jag tror inte att det är så många av er som det är inte så många som brukar uppleva. Det man kan uppleva är att det är mycket material och att det är svårt. Vi har då upptäckt att vi gjorde en förändring förra året, nästan mitt i kursen, vilket var lite olyckligt för de som läste förra året. Men den förändringen är förankrad nu, och den kommer nog att göra att ni upplever att det är lite tydligare och är liksom enklare och tydligare i år. Det hänger ihop med det här vi har tryckt på, att klassyntaxen kan vara viktig att känna till från förra kursen. Och det kommer ni att se nu, att känner ni någorlunda bekväma med den, så hookar det i väldigt väl den här kursen. Vi ska se vad det var mer. Vi går vidare. Det fanns någonting här med. Ja, är det någon som har gjort en bra reflektion i slutet? Personligen hade jag önskat att jag utnyttjat handledningstillfällena mer än vad jag gjorde. Och det är väl en sån där grej jag kan skicka med. Att vara inte rädda att utnyttja handledningstillfällena. Där har ni ju en utmärkt möjlighet.
Det är väl det. Ni kan ju som sagt gå in och läsa själva. Här har vi mycket skrivet. Ja, okej. Ja, det var lite kring det här också med vad man inte skulle missa och så vidare. Men jag tror att det är lite tydligare i år. Vi har försökt att strukturera upp det där i alla fall. Kort och gott, man brukar vara hyfsat nöjd med kursen i alla fall. Det är inga större grejer. Vi gjorde en stor förändring till förra året. Till i år så har vi inte gjort allt för stora förändringar i kursen. Så att ni kommer nog känna att det är någorlunda. Det är en förändring som vi gjorde i förra kursomgången, den som gick i Växjö. Och det är det här med, som vi kanske varnar er lite, ni använder ju Require nu när ni har kört Require och export, Module Exports i 1.0.21. Nu kommer vi ha ett annat modulförfarande här med ECMAScript-moduler istället. Och det gör att ni får vara lite uppmärksamma när ni tittar på gamla exempel eftersom jag använder Require i dem. Men vi kommer inte att göra det inom ramen för kursen. Och det är bland annat det jag vill ändra i det här inför övningarna där. Den biten införda. Och idag, har ni frågor om kursen? Är det något ni undrar? Vi kommer inte om innehållet kanske, eller ja, om vad vi kommer gå igenom och sådär kan man ju undra över. Men praktiskt, jag tror det kommer att flytta på för ni vet hur det funkar. Repon och sådär kommer vi att börja skapa till er alldeles snart, så det kommer att dyka upp. Det är en ny organisation på GitHub. Där ni skrev 021 innan, där skriver ni 022 nu, så kommer ni till den här kursen. Det här är egentligen slutuppgiften. Det är något som vi har kallat Personal Web Desktop. Vi har kört den här ganska många år och egentligen för att det är en väldigt rolig uppgift. Det är grejer jag skulle vilja ändra och så pratar jag med studenterna och så bara, ja, fast det är jäkligt kul att göra det där. Ja, jo, jag vet. Så, ja, vi får väl ha kvar den då. Det är kanske inte den mest realistiska uppgiften i det att det kanske inte är så här. Alltså man kanske inte bygger den här typen av webbapplikationer där man kan öppna massa fönster som ni kommer att se här och dra runt fönsterna, alltså lite som ett operativsystem så där att man kan klicka upp fönster, man kan dra runt dem. I det här fallet ska ni göra ett memory-spel som man ska kunna spela genom att klicka på de här olika rutorna. Nu vet jag inte om jag vet inte riktigt vad jag visar här, men kan jag komma till det? Nej, jag pratar om någonting. Vi ska se. Nej. Ett memory-spel i alla fall. Ni vet så här, klicka upp och så ska man komma ihåg var brickorna var och så vänder de tillbaka sig. Lite tidsgrejer. Ni kanske har någon sån här chattfönster där man kan köra videochatt tillsammans med någon annan. Man kanske vill att de här fönstren ska kunna studsa på ett snyggt sätt så att de inte vandrar. Ja, sådär. Det finns en chatt som alla ska göra. Den är lite kul för att där blir då en chatt som där alla kopplar upp sig mot en gemensam server. Så att när ni börjar göra den här och skriver någonting så kommer alla andra att se det också. Så att då kan ni börja liksom, när ni kommer dit så kan ni börja chatta med varandra via den. Det använder något som heter WebSockets för att få så här realtisk kommunikation. Och det kommer ni att märka att skriver ni något i ena fönstret så kommer det direkt i andra fönstret. Så det finns liksom ingen direkt delay att tala om. Utan det rör sig om de millisekunder det tar att skicka det här till servern och tillbaka. Ni ska också i den här få bygga lite egen funktionalitet. Nu vet jag inte om jag har något exempel på det. Nej. Men ni ska få bygga en egen app också. Förutom de obligatoriska kraven. Och det kan vara vissa har byggt ritprogram, andra har byggt videochatter. Man kan bygga, någon bygger Snake. Minesweeper brukar vara populärt i gamla Windows-spelet. Ni får bygga vad ni vill. Vill man göra det lätt för sig, man kan bygga en enkel anteckningsapplikation som bara sparar anteckningar i webbläsaren. Så stänger man ner den och nästa gång man kommer tillbaka så kan man öppna sina anteckningar. Post-it-lappar brukar någon göra. Kan vara en sån enkel grej som att man implementerar en klocka här nere med datum och sådär så att man kan se. Alltså, ni får egentligen göra precis vad ni vill. Och det är det jag menar, den här uppgiften är ganska, och vilken fin bild det blev på mig också. Så. Den här uppgiften är faktiskt, det är det jag menar, den är ganska rolig att sitta med över julen. För man kan liksom, när man börjar få upp lite fönster och sådär så är det faktiskt kul att sitta och lägga till funktionalitet. Testa och bygga till grejer i den här. Så det här är egentligen målet med kursen, det är hit vi ska nå.
Och det kan kännas ganska bara precis som om ni hade tittat på kortspelet. Liksom. Hade ni tittat på kortspelet det första Mats visade i förkursen, då hade ni inte vetat vad ni skulle ge er in på överhuvudtaget. Bara, det kan inte vara så svårt. Och sen så, här i fallet tror jag det är snarare tvärtom. Att det här känns bara, shit, hur ska vi få till allt det här? Liksom. Men om ni börjar tänka på saken, om jag skulle pausa filmen här. Och så skulle jag be er göra det här i HTML och CSS. Så skulle ni nog re ut det. Eller hur? Alltså ja, men vi får väl börja får göra div-taggar och så får vi liksom göra bilder som bakgrundsbilder här och där. Och så får vi liksom lägga ut dem. Ja, där ska det vara en länk för att stänga. Ja, då lägger vi en A-tagg i den där. Och så lägger vi en bakgrundsbild på det. Och så. Alltså det är egentligen bara HTML och CSS. Och sen det vi gör är att vi lägger på ett lager för att kunna interagera med HTML och CSS. Men det är det vi gör i den här kursen. Så visst, det jag menar med att det kommer att krävas lite HTML och CSS-kunskaper. Så är det. Men mer om den här uppgiften kommer ju såklart senare i kursen. Men det var mest bara för att ni skulle få se lite vad vi ska göra nu då. Okej, jag följer Mats tradition för jag tycker det är kul att dra över när han brukar dra över. Jag vet inte om jag kommer fortsätta att göra det, men det får vi se. Vad ni ska göra nu konkret det är att ni som har Home, ni ska ge er på att ansöka om det här med att få en bättre version där. Och jag kommer att posta någonting i Slack. Det är vissa, eller ja, ni kan hjälpas åt i Slack. Det är vissa som har ansökt, vissa som har fått beviljat men att man inte hittar downloadfliken eller vad det var. De håller på att titta på det där uppe, Mats och company som godkänner det där. Så börja med det ni. Och ni andra kan bara avvakta tills examinations 1-uppgiften blir svart. För när den är svart då kan ni köra igång och göra den. Och jag hoppas det blir imorgon förmiddag.